Vi sitter här med Vi sitter här med Andreas Lindgren. Ni är på väg till Kiruna just nu och vi tänkte kolla lite, hur bedriver du en bussresa som tar cirka 4,5 timme? Ja, nej, det blir mycket kaffe och ja. Det går spotta av henne. Vad är det? Vad fan är det? Vad har jag gjort förutom att dricka kaffe i gittas? Jag har inte gjort ett jävla... Hitta på honom. Vad är det? Ja, nej, men jag lirar lite ex också. Då sitter vi här med Andreas Lindgren, spelare i Kalix. Vi ska möta Kiruna om några timmar. Tankar om matchen? Ja, det ska bli roligt att få folk till Kiruna att spela. Då sitter vi här med Andreas Lindgren, spelare i Kalix. Ni är just nu på väg upp till Kiruna för att möta dem ikväll. Tankar om matchen? Ja, nej, men det ska bli kul att komma upp till Kiruna och få spela dem i den stilen, tror jag. Nej, det är slat, det jävla skiten. Då sitter vi här på bussen med Andreas Lindgren. Ni är just nu på väg upp till Kiruna. Vad är det för tankar om matchen? Ja, när... Vad gör du? Han sitter helt... Han är helt tom. Stum! Ja, men typ...